Stefan av Inger Edelfelt. Egentligen vet jag inte varför just Stefan är min pojkvän. Vi råkade bli ihop på en fest för 4 år sedan. Jag träffar honom i allmänhet på onsdagskvällar och eller lördagskvällar. Eftersom torsdag är den enda dagen i veckan då jag är helt ledig kunde man ju tänka sig att jag skulle få sova ut då. Får vara kvar i hans lägenhet och sova ut fast han går till jobbet. Men han vill inte ha mig ensam där. Jag vet inte om det är för att han har en massa hemska hemligheter som han är rädd för att jag ska snoka reda på. Men jag tror tyvärr inte han har några hemska hemligheter. Antagligen vill han bara markera att vi har ett fritt förhållande. Men om det vore tvärtom och han sov över hos mig skulle han ha fått en nyckel av mig för länge sedan. Det händer dock ytterst sällan att han sover över hos mig för han är lite allergisk mot damm. Och allting är faktiskt bekvämare och bättre hemma hos honom. Det tycker jag också. Min kompis Gabriella har nyligen flyttat ihop med sin kille. Jag undrar om jag skulle vilja bo ihop med Stefan om han ville bo ihop med mig. Jag förstår inte varför det är så viktigt att Stefan ska vara kär i mig när jag själv hela tiden längtar efter något helt annat. Det händer ibland att jag ser män på stan och tänker, just det där måste vara han. Oftast lägger de inte märke till mig, men en gång i vintras satt jag på ett litet café och skrev i min gröna anteckningsbok. Och en karl kom in och satte sig och började prata med mig. Han tyckte att vi skulle gå på någon utställning, men jag sa att min kille skulle inte gilla det. Varför jag sa så vet jag inte, för Stefan anser att vill man vara otrogen så ska man vara det, annars begränsar man sig och stannar i utvecklingen. Flera månader senare såg jag den där mannen på stan och jag följde efter honom. Han lade inte märke till mig eller kände åtminstone inte igen mig. Jag hade min svarta läderjacka på mig och håret låg snyggt och jag kände mig modig. Jag förföljde honom till en biograf där han träffade en kvinna som säkert var över 35 och fult klädd. Vad hade han gemensamt med henne? Jag ställde mig så att han skulle se mig men han reagerade inte. Sen dess har jag inte sett till honom. Hade jag gått med honom den där första gången när han ville så skulle kanske mitt liv se helt annorlunda ut nu. Stefan ser verkligen ganska bra ut men han är på något sätt lite lik en bulle. Jag menar absolut inte att han är tjock, tvärtom. Han både simmar och bodybuildar för att hålla sig i form. Men det är något slätt och välgräddat över honom. Han är liksom obesudlad. Ibland önskar jag att det skulle hända honom något hemskt, att någon klådde upp honom eller att han blev sjuk eller bröt benet eller sörjde något. Han är så slät att man kan få lust att bita i honom, vilket han ogillar. Det får inte bli några märken på honom. Han ser på sin kropp som någon sorts kaross. En gång i månaden, just då hans hår blivit så långt att jag tycker om det, går han till frisören. Så här brukar det gå till när vi ses. Stefan öppnar dörren och då har han i allmänhet redan börjat laga maten. Han lagar utmärkt mat. Förr brukade vi knulla först och äta sen. Nu äter vi först och knullar sen om vi inte tittar på tv också. Det beror på vad det är på tv. Eller också ser vi videos ibland halva natten. När jag var i 11-årsåldern såg jag en film om Tristan och Isolde. Jag minns en scen där de hade druckit av kärleksdrycken. De kommer in i ett stort rum. Än har de inte rört vid varandra. Men man ser att de redan är förlorade. Att det de känner är oemotståndligt och värt att offra allt för. Tristan ser upp mot taket och säger: det svindlar för mina ögon. Och de skrattar och faller i varandras armar. Ingenting annat spelar någon roll.
Det var så jag trodde att kärlek skulle vara. Om någon älskade mig så mycket och jag älskade honom så mycket skulle ingenting annat spela någon roll. Det skulle inte ens spela någon roll om jag dog.